Ja, hej på er! God kväll! Eller god eftermiddag. Vad vi nu säger för någonting. Som ni märkte så kom det ingen video upp i morse. Ja, det var lite strunt där så ni behöver inte se det heller. Ja, det blir en snabb uppdatering här. Jag tänkte som så här att jag ska ner och tvätta lite. Det står på schemat. Och oj. Dessutom så blir det att jag ska lyssna på podden 8 rätt också. Det är V86 imorgon. Det är 18-årsgräns på det, så att alltså på spelet, alltså på för er som spelar. Självklart. Som ni märker så blir det lite kortare idag än vad det var här i helgen. Jag menar, varför ska man göra längre då när det är kortare nu? Jag menar, det är ju ingen idé. Det finns ju, jag vet inte riktigt vad jag ska säga heller. Och når jag 1111 prenumeranter innan året är slut, kommer en låt som jag vet att många av er hatar. Leende guldbruna ögon som jag framför. Just det. Det blir inga instrument eller någonting sånt, utan det blir bara sångrösten. Vilket jag hoppas att ni kanske tycker om. Ja, ni kommer få höra mig sjunga på svenska och det tror jag nog ni kommer kanske tycka om. Eller så hatar ni det. Vad vet jag. Men så länge så får ni väl ha så gott. Ja, det var bara någonting från CD-on. Oj, oj, oj. Jag har så mycket grejer liggandes, så det spelar väl ingen roll vad jag har och liggandes. Men ja, men ha det gött så ses vi i nästa video. Här på torsdag. Men ni kan få nog ett litet smakprov i alla fall. Kanske om ni vill. Ja, okej, jag ser att ni kanske vill ha det så. Okej, då börjar vi då. Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan de aldrig mer bli. Så blå kan de aldrig mer bli. Ja, det var allt. See ya. Vi ses. Ha det gött. Hej!